Ja, det ser bra ut. Gött! Gött! Vad kollar i kameran här då? Vi ska äta upp hela burken. Kolla den jävla kroken där uppe som bara väntar på att vi ska öppna burken. Ja, nu ska vi äta lite surströmming. Det kommer ju lukta as. Jag är intorkad här nu. Nej, vi ska köra svensk tradition här. Lite röda ulven surströmming. Så då kanske vi ska ta och byta tröjor för. Ja, jag vill inte grisen i den här fina tröjan. Så då säger vi så här. Så där. Ja. Då kanske vi ska ta och du tar upp. Ja, det är det. Ska jag öppna den här? Ja, gör det. Sätter oss här. Ska vi sätta oss här? Vi sätter oss och så öppnar vi den här jävlar. Jag vet inte om jag vågar på någon gång. Ja, bara lägger ner telefonen här för inte det här. Jag lägger nog den här, tycker jag. Är ni beredda? Nej. Nej, det är vi inte, men kör igång då. Ja, det här kommer ni. Ja, det är du. Jag kan spruta på det. Pappa, sluta. Min finger, det luktar som skit. Ja, fy fan. Det luktar här på fingret. Och det bubblar. Det bubblar. Ja, men kör ner. Vi ska äta det där. Ska du ha hjälp? Nej, jag ska öppna. Åh, det bubblar. Det luktar inte bra. Det luktar bajs. Mm, det gör det. Jag ångrar mig. Känt, nu kommer det mer stank här. Ska du smaka en bit? Fy. Jag träger det. Jag har varit här. Det är väl en hink? Nej, ta bort hink. Ta upp hinken så att det syns. Vi har inte öppnat skiten. Nej, du har inte öppnat skiten. Du kommer flöger av. Ja, det kommer direkt i. Vi drar sig till skiten. Ja, det blir bra så böjer du den öppet. Nej, pappa, gör inte. Gör det inte. Nej. Pappa. Tänk på hinken. Och jävlar, är det vattnet som munkar då? Mamma! Ja, det kommer flögra. Åh, känn! Åh, fy fan! Nej, pappa! Nej! Avföring! Ska jag nu prova det? Sticker ut ben och grejer där. Åh, jävlar, du var det! Jag dör! Fy fan vad roligt! Ska du ha en bete? Ja, lägg på! Åh, fy fan! Oj, vad gött! Gött! Vad gott! Smälls det cappuccino? Åh, kolla, det är svansalt med här! Luktar det? Herregud! Åh, du kom flöger av. Hur fan kan folk äta det här? Pappa! Se, kom och lukta. Nej. Han ska få en egen här nu. Se, berätta, ska du stoppa munnen? Det kommer inte gå. Du ska? Jag dör. Vi ska smaka på spa sen då, eller? Nej. Alltså, det är alltså... Det går väl att smaka rast nu då? Här, sätta nu! Sitt ner vid din fisk! Ska vi... Ska vi kolla lite på den här? Alltså, är det så här illa så? Det var långt.
Har de inte tagit ut in? Vill du smaka? Kolla. In där. Kolla. Ägg. Ja, det är fullt ägg. Ska du smaka, Lia? Ja. Jag ska rensa lite här först, för där ligger massor av ägg. Det är gott ägg. Sätt den ner nu. Sätt den ner. Jag måste ta bort det här, vet du. Alltså det luktar ju verkligen bajs. Ja, det är. Ja. Jag måste rensa. Åh! Lägg den mot näsan. Ja, jag har känt den. Jag har... Kom! Vill du lukta? Nej. Gör nu som mig nu, så rensar ni bort ryggraden för Anna. För det ska ni inte äta då. Aj, oj, det sprutar här. Nej, men usch. Kolla här. Åh, fan, nu skvätter jag överallt här. Detta går inte. Så nu rensa här. Titta här. Ska du... Alltså det luktar... Det luktar bajs ju det. Åh, fy fan. Hur kan folk äta det här? Jag vet inte. Ja, men flög jag väl fint. Jag flög här till kravet, ja. Ja. Jag fäller min. Nej. Jag har det. Det går inte andas här. Det är kanske bäst att ha hinken i det, för nu ska jag stoppa i munnen här. Ja, men bort från mig. Du smakar det. Nej, fy fan! Det luktar ju igenom tröjan. Ska vi skåla? Ja, vänta. Sebastian. Ja. Kom igen, du ska vara med och skåla. Du, nej. Du ska vara med. Ska jag ta en... Kolla, jag skakar. Ja, men, du ser... Nej, det går inte. Alltså... Kom igen! Men hjälp mig, nej jävel då. Alltså... Ja, men då får han ta bete här. Nej, för helvete. Då får du ta en bete här. Nej. Då. Jo, här är rensad och klar. Varsågod. Vi ska skåla här nu och ta det samtidigt. Jag kan inte äta någonting som luktar bajs här. Det går inte. Men kom igen nu då. Uff. Kom igen. Han är hårig, alltså, eller vad fan är det? Smakar det lika äckligt det som det luktar, då är det ju katastrof alltså. De säger att det smakar usch. Inte samma som det luktar. Åh. Den är väldigt salt. Smakar säkert samma. Varför luktar du på den jättenära? Kan jag få smaka? Ska du ha? Ja. Tugga. Visa i kameran, vi får skötta i hinken. Så nu får jag ta en bete ny här. Vad smakar det? Smakar det salt eller? Salt. Borta från. Gammal fisk. Ja, det är ju gammal, det är ju gammal fisk. Ja, nu fan, det luktar ju rötten banan. Skål. Och lök! Dött in hel i käften. Du har en hink att spröta i för du inte klarar. Du är lite feg, tror jag. Ja, det är jag. Jag kan... Nej, det går inte. Och äta saker som luktar skit. Det går. Nej. Flögare har kommit i mängden i alla fall. Går. Nu tar vi på tre. Ett. Två. Tre. Tre. Kom igen. Bara jag som tyckte att det inte var så jävla farligt.
Det var inte farligt. Hur smakar Martina? Nej! Det var väldigt salt. Det var jätteäckligt. Väldigt salt var det. Aftersmaken var fan inte god. Ja, den kommer igen. Åh, roligt. Det är helt ja, vi tar en liten te då. Det var skitäckligt. Det var äckligt. Bort. Jag vill inte ha med en massa skinn och ben. Jag tar och skrapar den här lite. Lukta börjar lägga sig. Det här är bara kött. Det är väl bra att den är van på islukta. Luktar inte bra. Ska du lukta lite närmare på den här beten? Här? Ja. Nej! Nej! Mamma mår bra. Ska vi ta en bete till eller? Ja. Sebastian ska vara med. Kom igen. Kom igen Seb. Han skakar. Sätt dig ner. Jag kan inte. Sätt dig. Nej. Jag måste vara beredd att springa. Varför det? Jag vet inte, jag vill bort det för att lukta. Tänk att det här skulle kanske vara den sista rätten du äter hela ditt liv. Ha? Den sista rätten du får på hela ditt liv. Då hade jag hellre dött. Faktiskt. Åh, det var inte gött alltså. Fy fan. Ha? Det var inte gött, det måste jag säga. Eftersmaken var inte så jävla trevlig. Men. Har du tuggit ner den? Jag har svarat igen. Både jag och pappa har svarat en bete. Du skulle ju svälja en bete du också. Vi ska smaka på det här sen då. Nej, det gör jag inte dock. Det kan jag göra. Smaka på spadet. Ja. Inget farligt. Men det luktar nog bajs. Skål. Titt på min bete då. Jag vill inte rätta. 1, 2, 3. Åh, shit, det går ju för fan genom tröjan. Tugg. Jag går. Vad tänker du på när du tycker att han? Hålla i hinken om du ska spy så du inte spötter på mig. Fy fan! Nej fy fan, det var... Alltså det... Oh, jag föredrar starka utmaningar. Det smakar som... Gamla skit lukter. Ja. Vart är Lia? Nej! Okej då! Okej! Nej, jag ska faktiskt smaka på spadet. Jag måste nog ha en titta. Nu kan det hända att jag mår väldigt dåligt. Jag kommer ha skitsjuk efter det. Sin gammal död fisk. Kolla. Vad är det spåret? Åh, jag fick på fingret! Nej! Bara in i munnen så känner på smaken. Det var inte så farligt. Det var nej, men det var väldigt salt. Nej, jag vill inte. Nej. Jo, kom nej, igen. Nej. Fan, vad vidrigt. Det är nog det vidrigt jag någonsin har provat. Alltså. Ja, det luktar lite. Då smakar jag heller på typ ägg. Nej, nu kom det en liten flagga på er. Ska vi äta upp ägg? Ja, men du kan inte gå här och äta. Det är min mat. Slapp. Tradition går. Jag förstår inte. Det var inte jävla. Hur fan kan det vara tradition? Se på din fisk. Alltså det ser ju som att du har mörden på riktigt. Det är väldigt mycket ben i tycker jag. Ja, jag minns fan. Jag har luktat på surströmming förut, men jag minns fan inte vad han luktade. Men det... Det kommer väldigt mycket flögor. Smak på spadet då. Nej. Det smakar ju bara starkt. Fy fan vad vidrigt. Smakar man på spadet med skit med någon gaffel? Så.
Du skojar. Nej, jag gjorde det. Jag äter fisken då. Ja, då får jag väl göra det då. Du fan tycker om det flögra om inte ens. Ja, men du har väl sett på Twitterdass när flögra kommer. Du vet väl vart de sitter. Jag kan inte fatta hur de tycker det är trevligt. Vad vidrigt det var. Ja, det här är... Ja, men första men sista gången. Jag går nu jag. Du smakar på spadet. Nej, fan heller. Åh, stackars mamma. Du, farsan, vart ska vi göra av med detta sen? Hon har klört sig där borta. Det är jag inte vill. Mamma! Vi får läsa upp det. Lämna nej, herre, inte. Detta heller. Alltså. Detta går inte det. Nej, det var inte gott. Det var vidrigt. Det är flögel som fan är. Visst, det gick väl jag äta, men det var fruktansvärt. Äckligt. Ja. Tänk, det här är ändå bara en halvburk. Det finns en som är dubbelt så stor. Ja. Det där är väl ändå som är dubbelt så stor? Nej, det är en halvburk. Nu kommer alla flugor, alltså nu. Ni får gärna gilla, prenumerera och dela videon. Så ses vi i nästkommande video. Ja, ja, och skriv gärna i kommentarsfälten om ni vill se oss göra någonting annat. Ja. Ha det gött. Ha det gött. Hej. Hej då.